Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Car Mechanic Simulator 2021 här på min kanal. Och idag ska vi ta tag i och påbörja vad heter det? Den problemen med E30 här. Men först vill jag gärna ställa den på där. Så vi kan få en liten tumnagel tänker jag. Och sen gör vi... Nej. Så. Höjden drar vi ner lite så det är någonting. Och sen... Ja. Vad man tog kort nu då. Jo, så. Sådär. Och då ska vi se. Vad är det för problem med denna? Jag vet inte. Timmingbält, bält, I4, vattenpump. Repair. All running gear out there. Refill, brake, refill collant. Fyller vi på denna. Och sen collanten. Vad vi nu har behållan på denna, vilket är. Så. Kollant. Jo, där. Jag tror det stod refill, va? Eller är helt ute och cykla. Då ska vi se. Så, där är du färdig då va? Och sen är det bara att vi ska trimma skiten. Men först ska vi då kolla med OBD-scannen vad vi har för problem med denna bilen. Ja, vi har ett tändstift som är kast. Eller ja, så gott som alla där. Kan ta sparkplug. Cannot start mot, ja, den mår inte heller jättebra. Fuel. Ska vi se. Fuel pump, aha. Sen har vi, kollar vi däckmönster. Också, det är väl lika bra, tänker jag. Yes, och sen har vi elektronik. Trottlen mår inte jätte... Gasbären, eller trottel, eller vad fan. Ja, den mår inte jättebra, ser jag. Relät mår inte jättebra där. Yes, och då går vi till nästa där. Piston mår inte heller jättebra. Vi behöver riva hela motorn då. Yes, då har vi den delen. Då kan vi montera in bilen i garaget. Och sen kan vi då börja med att hissa upp bilen. Saknas det inte en... Nej. Ur med oljan. Så. Bort med dig. Och sen bort med den. Det saknas en del i avgasröret här ser det ut som. Eller den kanske ska vara så. Ja, tydligen ska den där. Ja, ja. Bort med startmotorn. Bort med dig. Fuck, då måste vi väck med den. Och det kan vi inte göra från detta hållet tydligen. Utan det... Ja, ner med bilen. Ja. Så vi får helt enkelt se hur långt vi gör idag. Bort med dig. Nice. Så, bort med den. Så, nu kan vi då hissa upp bilen igen. Ett jäkla hissa upp och ner den här stackars bilen, känner jag. Bort med den. Så, då kan vi då hissa ner den igen. Men nu ska vi då rycka ur den där stackars motorn. Bort. Problemet. Så. Och sen... vi ska kolla det. Men först sätter vi... där. Så. Så vi tar... river då i hela motorn. Reparera upp allt. Ja, precis. Så... Ja. Så. Det var en. Hello. Hej. Oj. Och sen då styra. Bort med oljefilter. Bort med den. Nej, så. Tack. Ska vi se. Bort med den. Spännande. Nej, bort med den. Och bort med dig. Sen går till generator. Probably. Så. Vattenpump. Ja. En ny vattenpump ska vi ha. I4. Ja, precis. Då ska vi till den. Söker vi. Water. Pump. I4. Där har vi dig. Perfekt. Jaha. Sådär. Bort med dem. Bort med den. Bort med dig. Va? 1, 2, 3. Jo, det stämmer. Så. Och sen. Bort med lite tändstift. Så lyfter vi toppen. Så. Bort. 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 Och sen bort med den. Och bort med dig. Ja, vi gör nog faktiskt så. Pist. 4. Och sen... många... vi ska undersöka hur många procent de vill också att vi ska skicka upp den här bilen. Så. Och sen köper vi 4 nya piston rings också. Sen där. Vattenpumpen är redan köpt, har jag för mig. Jo, precis, vi köpte vattenpumpen. Så där. Hur många procent ville ni ha? Ni vill att vi ska 8-13%. Och vad var pistonen på? 1. Det är 4. Och sen... ja, vi uppgraderar allt här då. Ska vi se. Den välkommen till pistan. Den bör väl typ bara bli max. Ja. Så. Och sen in här. Där. Montera blocket. Vi monterar den. Vi köper... Vi ska ha nya piston rings där. Rings. 4 stycken. Vi uppgraderar dem också. Faktiskt. Bam, bam, bam. Nej. Så. Vi escapade lite för tidigt. Ja. Så. Där. Vi... På... 146. Och sen då... köper vi... Toppen också då. Vad blir... Om den nu... Ja, men den vågar jag fan inte uppgradera faktiskt. För vi skulle ha mellan 8 och 12%. Jag tror tyvärr detta till... Åh, fuck, vi köper nya sparkplug. Jag tror det kommer bli alldeles för kraftiga effekter nu. Fast vi inte har uppgraderat toppen. Jag vet att vi inte behöver 4 egentligen. Men... lika bra tänker jag. Och sen dit med dig. Dit med den. Sen monterar vi dig. Så. Hur mår de då? De är på ungefär samma procentväg. Så. Fuel rail. 49. Den tar vi. Så. Sen dit. Trottel behöver vi en ny. Och den köper vi faktiskt en vanlig. Annars kommer det nog bli alldeles för kraftigt. Camgear. Vänta. Jag måste kolla. Många procent vill ni att grejerna ska vara på? 37. Då duger de inte. Eller den. Duger inte då. Och så köper vi ett camgear. Ska vi ha då. Den där. Och sen tömmer vi vår inköpslista. Så. Där. Den. Ska vi ha en ny på. Där. Och sen dit med dig. Där. Så. Vattenpump. Den kan vi nog använda tror jag. Den kan vi också använda. Den kan vi inte använda. Fuck. Den kan vi faktiskt använda. Då ska vi ha bältespännare. Så. Och sen oljefiltret 38. Sen om det inte är godkänt någonting nu så river vi motorn på plats. För då kan vi kolla. Ja. Och sen dit med dig. Oljepannet. Så. Oh, crap. Många procents... Jo, den är nog duglig. Förhoppningsvis. Vi ska ha... Releasen. Kopplingsrelease. Den behöver vi nu. Så. Dit med dig. Så där. Motorn klar. Väck med motorn. Hämta motorlyften. Och montera dig. Så. Bort med den. Bam. Och då säger du... downpipe. Starter. No, car not started. Relä small. Relä small. Relä small. Ja, det var fan den. Snälla säg att vi... Jajamän. Bra. Så. Och sen... Har vi... Running gear. Vad har vi här? Starter behöver vi inte. För den vet jag exakt var den sitter. Exhaust. Vänta. Nej, vi måste montera den. Downpipen först. Så. Hur mår downpipen? Den köper vi ny. Gör vi. Just det, vi skulle kolla hur många procent och vi fick exakt. Där har vi exhaust bla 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 shit. Ner med sketen i backen igen. Varför monterade vi inte det för? Jag vet inte. Ja. Inte ens en snurr på man ju. Den. Så. Då är vi klara här. Vi är klara här. Vi är klara där. Starter. Ja, då är det bara hissa upp skiten igen. För att montera det växellådat. Så. Och sen dit med startmotorn där. Och sen dit med dig. Så. Och sen... noising from the engine bay. Vänta. Vi gör så här. Så. Då kan vi få fram typ exakta problemet här fram. Ja. Så och där. Nej, det var redan färdigt. Där har vi något som är kast. Så får vi hoppas att vi då får fram exakta problemet här. Nu. Och det har vi inte. Nu går bilen. Så då kan vi tekniskt sett flytta in den här. Vänta, det är ingen olja i motorn. Ska vi se. On the engine bay. Och där är det fäller. Sen hit. Yes. Gud. Vilket oväsen. I och för sig det ska vara lite oväsen. Det är ju E30. Så. Bam. Rubber bash. Då ska vi se. Där. Inte fått fram den infon. Här inte den. Ja, då. Om vi flyttar dig. Det var dumt förresten. Testtracken. Kör vi då. Yes. Drive. Drive safe. Okej. Åh, hjälp. Ska vi se. Snälla säg att vi fick upp lite mer info om vad vi fick innan. Rubberbush. Som. Tror inte det. Utan då. Eller. Nej. Nope. Fortfarande samma jävla. Då ska vi se. Säkerhets. Har vi någonting? Jag ska bara kolla igenom här. Ja, vänta. GR:n. Så. Då ska vi se. Där. Vi har rubber. Där har vi någonting någonstans. Men var? Vet inte. Den. Ska vi se. Ja, där har vi en rubber. Ja, den mådde inte jättebra må jag säga. Så vi monterar en ny där. Hur mår den då? Den säger att den mår 42 och ni vill ha. Okej, den är godkänd då ändå. Sen. Ja, bort med den först. Och. Så. Den går inte ens att reparera. Så vi försöker inte ens med det. Oj, fel. Så. Sen 46% där. 39. Dit med dig. 42. 47. Då är det färdigt så långt. Då ska vi se här. Där sak. Här den och den ettan. Då kollar vi. Vänta. Hur? Bort. Vänta. Hur? Den också. Den mår inte jättebra så det ut som. Styrväxeln. Ja. Och sen bort med den. Och den. Steering racket. Precis. Styrväxel. Så. Vi monterar då. Så. Och sen kollar vi in. Vänta. Den. Och. Von Engine Bay. Det är 7. 43. 51. 40. Och den säger 39. Vad kan vi missa? Uh, 39. Den såg inte så jävla illa ut ändå. Inte den heller. Tänk. Vad fan? Där. Dit med däcket. Oj, så. 37. Den såg bra ut där. Den ser fan bra ut där. Den. Okej ut. Jag menar väl inte att jag ska behöva... Den. 8. 48. Må. 39. Och ni ville ha. Vänta. Den säger 45. Den säger. Men den lite dö. Vi hittar ner bilen. Ja. Kan ha någonting med fläkten eller något sånt att göra. Oj. Vänta. Detta. Vad säger du? Så. Menar du att det var det problemet? Jag orkar inte. Så. Där. Så. Då kan vi faktiskt montera det hjulet igen. Det hjulet? Ja, det. Så. Sen går vi in här. Bam. Och sen dit med dig. Dit med den. Så. Vi ska fylla på dig med. Och sen. Så, vad var det mer vi hade? Jo, det var luftiga burken. Så, dit med... Och sen dit med dig. Att vi inte kollade det från första början. Ja, skitsamma. Men nu är den färdig. Då kan vi ta finish the outdoor. Jajamän. 900. Då kan vi sälja allt som är dåligt upp till typ 90% där. Så den och den då. Den vill jag behålla. Den vill jag nog också behålla. Om det är något problem med denna scen. Som jag inte vet ännu. Cannot start the car. Transmissions, noise. Okej. Det är rätt så enkelt. Men nani, nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bara tumme upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så bra så länge. Alla.